Johan Skinners, I slår HK Gomel med 5-2 på hjemmebane. Prøv at sætte dine ord på den her kamp. Nej, men det var vel et step uppåt från igår, tycker jag. Vi var verkligen redo att spela idag och intensiteten och aggressiviteten var verkligen där idag, så att vi var verkligen tvungna att vinna idag och jag tyckte att vi visade det. Vad tänker du i förhåll till kampen igår och kampen idag, sån i förhåll till tempo och kvalitet? Ja, men det är ju två väldigt olika lag vi möter. Igår var det ju väldigt mycket skickliga spelare och lite äldre spelare och sådär. Idag var det mer fart och fläkt och mer kamp liksom, så att det var två väldigt olika spelstilar att möta, men jag tycker att vi tog tag i det från början idag och verkligen bestämde där ute. Det var lite fight där inne idag också. Syns du det var en hund stämning? Ja, men det kändes som att det var match på riktigt liksom. Det var verkligen känslor åt bägge håll, så att då blir det lite roligare att spela också och lite roligare att kolla för publiken också, så att nej, men det var bra. Det var lite slutspel hårdt. Ja, det var ju det. Vi kände att vi var tvungna att vinna för att vi skulle gå vidare, så att det var ju verkligen vinna eller försvinna. Du fick din officiella debut i Aalborg Pirates-trøjen i går, og nu får du dit første Aalborg Pirates-mål i dag. Sæt lige ord på målet. Nej, men jeg passede over til Patrick, som sköt. Han gjorde vel en jättebra räddning, og sen hade jeg tur at pucken studsade ut i mig og fick bara kontroll på pucken og bara slängde den på mål, så att, det var skönt att se han gå in. Og skönt at sætte målet så hurtigt in. Ja, men det är klart att det är alltid skönt. Spelet sitter inte riktigt där än, så att då är det skönt att kunna bidra med ett mål sådär. Så att nej, men det var skönt att vi kom igång lite också. Johan, du är lige kommet till hållet selvfølgelig och ska ha din tid till liksom att bli spelet in oss. Hvordan syns du det är gått i de här två kampe? Nej, men det är en bit kvar här. Det är väldigt olikt det jag är van med och det är högt tempo här och sådär. Så att jag har en bit kvar, men vi kämpar varje dag, så ska vi nog komma i form snart. Och en viktig seger idag också, för så är det en massa spel för imorgon. Ja, men precis. Det kanske kommer lite extra folk imorgon om man vet att vinner vi så går vi vidare. Så att, skön känsla och ikväll här och spisa och ta hand om kroppen och sådär. Sen är vi redo imorgon igen. Ja, det är ju tre kampe på tre dagar. Nu har vi spelat två kampe på två dagar. Hvordan har kroppen det med det? Nej, men det går väl bra just nu här och nu. Det är väl värre måndag, tisdag kanske. Då kommer det nog kännas lite mer. Men här och nu så fokuserar vi bara på nästa byte hela tiden. Och sen får vi ta tröttheten efteråt. Så att det går fint. Ja, kampen i morgen, I vil selvfølgelig gerne vinde, fordi at komme til sådan et finalestævne også, og spille mod sådan nogle modstandere her, I ikke er vant til, måske lidt højere tempo også, det giver også noget erfaring. Jo, men så er det jo, men sen i grund og botten så er det jo, vi er vinnare og ingen tycker om at förlora, og det var verkligen dårlig känsla efter matchen igår, där vi tycker att vi kanske borde vinna och vi gav inte riktigt allt sådär, så att det är väl framförallt det vi känner att vi vill vinna liksom, och vinner vi imorgon så går vi vidare och det är ju bonus såklart. Vi ved jo, hvordan kulissen kan være her i Sparkassen Danmark Is Arena. Jeg går også ud fra, at I sidder derinde og tænker, lad os bare få nogle folk i hallen i morgen til den afgørende kamp. Ja, men præcis. Det bliver jo lidt final i morgen og sådär, så at, ryktet går vel i byen kanskje, at vi har spillet bedre i dag og kanskje kommer lidt mere folk i morgen, så at, det bliver bare bra. Så lykke med målet og med sejren. Tak så meget.